tycker Vänsterpartiet, ni tycker inte att gängkriminella ska få extra högt straff. Varför inte? Därför att vi har inte den här önskan om, som alla andra partier har, att det är straffet i sig som kommer lösa den här väldigt, väldigt komplicerade kriminaliteten som det handlar om. Det här är män och unga, ofta unga grabbar som har ett extremt högt våldskapital och väldigt lätt tillgång till vapen. Och precis som du skriver, Diamant, i din bok, de kommer hålla på tills alla dör. Då har inte straffet en påverkan på kriminaliteten som man önskar, och därför måste vi vara smartare, lagstifta på andra sätt. Till exempel som gängbrottsutredningen föreslår, att flera ska kunna åtalas. Det är att vara smartare, det är att komma åt kriminaliteten. Men för att fråga, för att vi har ju ändå